Hallå, jag tänkte jag skulle försöka komplettera onsdagens föreläsning, eller gårdagens föreläsning, med ett litet exempel på hur man kan använda sig av objekt istället för, låt oss säga, klasser i JavaScript. I grunden så finns det ju inga konstruktioner i JavaScript som är klasser, men ändå så ser man den här typen av klasser eller klassorienterad design i många JavaScript-program, och det är ju ofta för att man kommer från andra språk. Man kommer från C++, man kommer från Java, man kommer från C Sharp, POP, Python in i JavaScript och ser att här finns objekt. Jag kan skapa något som på något sätt påminner om klasser, påminner om arv. Och då kör jag på det. Det här är jag van vid, det här kan jag bygga på. Så de här designmönstren är något man ser ofta i produktionskod. Men det finns ett litet annat sätt, och det finns väldigt mycket som kan bli fel när man använder en konstruktion som egentligen inte finns i ett språk. Och vi ska titta på ett lite enklare sätt att bara återanvända objekt, i och med att det är ofta det är det som finns i grunden i JavaScript och hur man kan länka objekt ihop. Så låt oss titta på de här exemplen. Jag har gjort i ordning ett exempel med olika miniräknare. Det enda de kan det är att addera ihop och multiplicera ihop. Så väldigt enkla. Även om den ena heter advanced så är den inte jätteadvanced. Men det ger ändå ett hyfsat inblick i en designprocess av ett program. Så här ser vi att jag har huvudklassen Calculator. De två underklassen Simple och Advanced ärvar då båda två från Calculator. Jag har att i den här huvudklass Calculator att jag vill alltid kunna visa siffran. Så vi skriver ut något i displayen. Jag vill alltid kunna rensa. Och jag vill alltid kunna visa ett felmeddelande om något går fel. Sen har jag Simple Calculator, och i den så det första jag gör det är helt enkelt att anropa Calculator-konstruktorn. Det är ju egentligen bara en funktion som vi ser här, Calculator. Det är bara den som anropas. Men med this-kontexten, så this-kontexten i det här fallet pekar då på Simple Calculator, och jag får då att när jag anropar den så får jag även i Simple Calculator in this.number. Och det är väldigt viktigt, och det är det vi ska hålla koll på, och det är det här som kan ibland gå fel. Sen länkar jag de två objekten. Simple Calculator på en prototype länkar jag med Calculators prototype. Vi har även att vi lägger till en funktion på Simple Calculators prototype, add-funktionen. Den lägger helt enkelt bara till en siffra till this.number. Och sen skriver vi över calculator-prototypens error. Med en egen där vi helt enkelt bara skrivit fel med den simple error. Så vi ser att det är skillnad och vi kan skriva över. I advanced calculator har jag gjort likadant. Men jag måste ju även ha tillgång till simple i den här. Så jag skickar med en simple. Så this.simple som tillhör advanced calculator blir då den simple, det simple objekt som jag skickar med in. Vi länkar ihop advanced calculators prototype med calculator prototype. Det är här vi får in arven. Det finns ju inte i JavaScript, men vi simulerar det på det här sättet. Vi lägger då till add-funktionen och vi delegerar add-funktionen rakt upp till simple calculator-objektet, så this.simple.add. Vi anropar den då med hjälp av call-funktionen. Vi skickar med this. Vi har ju this.number finns i advanced calculator. Och sen skickar vi med siffran som vi vill addera till this.number. Så när vi är i simple calculator och det står this.number och vi har skickat med this från advanced calculator, så pekar den tillbaka på advanced calculators this.number. Så den här this.number är inte den som tillhör simple calculator, men den som tillhör advanced calculator. När vi anropar add
i simpel på detta sättet. Och det här det kan bli lite långhårigt, att this inte pekar på egna klassen men pekar på den klassen som anropar det. Och det är här man verkligen måste hålla tungan rakt i mun. Vi lägger då till en multiply-funktion. This.number som bara gånger this.number med siffran vi skickar in. Och sen skriver vi återigen över error-funktionen. Längst ner här, och vi istället bara skickar ut advanced error. I vårt main-program då skriver vi först ut siffran, vi lägger till en femma, skriver ut siffran igen, bara så vi ser att vi räknar rätt. Vi multiplicerar med 5. Så vi har 5. Ska den skriva ut här, och sen ska den skriva ut 25. Skriver vi ut error, vi ska då se att det är advanced error. Vi rensar siffran och vi visar den igen. Så låt oss titta på hur det ser ut när vi kör programmet. Vi ser då att vi har display shows 0. Vi har inte lagt till något. Vi lägger till 5. Vi gånger med 5. Det blir då 25. Vi skriver ut error. Vi har skrivit över den. Den får advanced error. Och som vi ser så använder vi här console error. Och vi får då lite annan utskrift. Vi får röd bakgrund. Vi rensar displayen. Skriver ut 0 igen. Och sen har vi använt console.info och får då en liten annan logga här. En infologga där vi bara skriver ut att programmet är över. Så det här var ett exempel på hur man kan simulera klasser i JavaScript. Låt oss då titta på hur man istället kan använda det här med att länka objekt till varann istället för att använda sig av klasser. Vi har då att vi har ett simple calculator. Vi har då tagit lite av den funktionen vi har från calculator och lagt i simple istället för att hålla det lite enkelt. Vi har ett helt vanligt JavaScript-objekt. Och som vi vet sedan tidigare så kan vi ju lägga både variabler, instanser eller medlemsvariabler. Skulle man väl kalla det i någon form av klassorienterat språk. Och vi kan lägga funktioner. Sen har vi advanced. Det första vi gör är där helt enkelt bara skapa en kopia av simple. Som vi då kallar advanced. Och på den så lägger vi till 2 ytterligare funktioner. Vi vill ju lägga till multiply. Och vi vill lägga till advanced point error. Men advanced har då, vi kan ju till och med skriva ut objektet. Så vi får en utskrift på vad det är. Det innehåller ju redan alla funktioner från simple. Den innehåller ju number show, number clear, error message och add. Vi behöver då inte att skapa dem genom att anropa den klassen som vi deklarerar eller delegerar lite av vår behavior till eller vår kod till. Så låt oss titta på hur det då ser ut när vi anropar sidan igen. Vi får då att vi har vårt NWO-program här. Vi får display shows 0, 5, 25. Vi får error, clear display och display none. Jag undrar varför vi inte såg den. Det tyder på att något kanske gick fel i bygget, men det gjorde det inte. Vi hoppar helt enkelt ut i vårt mainprogram. Och vi kan då istället helt enkelt skriva ut console.log advanced här. Vi sparar. Och laddar om. Och då får vi ut ett objekt. Vi har då funktionerna error och multiply direkt på objektet. Vi har även number. Och sen har vi ju på prototypen, det vill säga det länkade objektet vi har, finns då add clear error message number och show number. Så istället för att vi simulerar klasser så använder vi helt enkelt den inbyggda objektlänkningsfunktionen med prototypen i våra program, och vi får
kan jag i alla fall tycka, ett väldigt mycket mer enkelt, simpelt, lättförståeligt beroende. Det är väldigt, låt oss inte säga ovanligt, men det är inte något som finns i rätt många andra programmeringsspråk. Det är ju förmodligen därför man ofta ser den här typen av program där man försöker simulera den här klassarkitekturen. Men det är inget som finns inbyggt i JavaScript. Och därför kan jag tycka det är mycket, mycket bättre att vi istället väljer att använda oss av det som är inbyggt, det vill säga objekt, literala, i JavaScript. Så det här är ett sätt att bygga vårt program, design vårt program. Vi kommer i kommande kursmoment även se mer exempel på detta, där vi till exempel använder sådana här simpla, låt oss säga simpla objekt, för att simulera modeller i vårt JavaScript-ramverk Mithril. Eller inte simulera, för att skapa modeller där vi då har funktioner, vi har variabler vi kan använda och så vidare. Så det här var en liten försmak på vad som kanske väntar i Mithril.